Ja, Einar, lång match igår. Hur känns kroppen idag? Jo, men det känns bra. Självklart att lite känner man av det, men det är ju ganska länge mellan matcherna som man har fått sova ut och vila, så det känns bra. Hur skulle du sammanfatta gårdagens fight? Nej, men egentligen precis som man förväntade sig i slutspelsmatch vara. Det var väldigt jämnt, hög fart, smällde på mycket och även lite grinigt. Så typisk slutspelsmatch kan jag säga. Förutom starten på matchen, vad skulle du vilja säga att ni lyfter till ikväll? Nej, men jag tycker att vi, speciellt i deras zon, får vi snurra många gånger. Det är någonting som vi vill fortsätta med. Så att försöka fortsätta med det helt enkelt. Sen tycker jag också att vi har mycket lägen. Så det sista är bara att hänga dit med egentligen. Så. För egen del, vad säger du om din insats? Du utmanar ganska mycket i offensiv zon och var också het i närkamperna, såg man. Ja, nej, men jag tycker det kändes bra. Vi har varit ganska länge nu med den matchen, så man har fått vila upp sig rejält och ladda både mentalt och fysiskt. Så att, det kändes bra att få fortsätta med det. Bara. Hur viktigt är det för din del att just för känslan att komma och utmana och vara skottvillig? Ja, men alltså, det känns, slutspelsmatchen är ju mycket så, alltså det, man ser målen som är, det är mycket att ta in puckar på mål och liksom, lägen uppstår från det, så att man, det är egentligen mycket därför man går in och skjuter, försöker ta puckar till mål helt enkelt. Nu blir det andra matchen på lika många dagar och du nämnde att det var lite grinigt ute på isen, vad förväntar du dig för spelbild ikväll? Nej, men egentligen precis som förra matchen. Som du säger, nu är det väldigt tätt mellan matchen och känslor följer med in, så att egentligen bara fortsätta på det. Och du har laddat om bössan? Ja, självklart.